Näsan bort, näsan fram och snora lite grann. Hoppa runt i ring, dansa och i ton. Det var för denna gången. Vi sätter munnen fram, munnen fram och pusta lite grann. Hoppa runt i ring, dansa och i ton. Det var för denna gången. Vi sätter rumpan fram, rumpan bort, rumpan fram och pusta lite grann. Hoppa runt i ring, dansa och i ton. Vad man ska rusta det blir. Det är duktigt. Och ni är kanonduktiga ju. Och då har vi en sak kvar, Kristina. Vad är det?